snøskyten er på. Og det får de vara. Så länge jag inte ska ut på en asfalt så sitter han sist. Jag är inte gnälligare än någon. Och jag ska väl inte ut med den traktorn på någon asfaltväg. Så det får väl gå ändå, helt enkelt. Man blir också slå och försöka bli bra med gräs i år. Så får vi och backa lite här. Och ta. Det är kväll. Väldigt stil. Ta det slå. Då blir de så här skärerna. De tycker inte om nattroa. Och så är det väldigt, väldigt tjock vall. Nu får vi göra sådär. Och höja vallfara lite istället. Vad höstas det bättre? Men ja. Vad är det med det här nu då? Nu är det lite mer hö. Och så hoppas att vi får fortsatt god skörd. Jävlar min. Då får vi se då vad det blir. Good work, boys. Good work. Bye.